Välkommen idag till programmet Ny glädje, program nummer 12-18. Vi ska lyssna till ett samtal med Ingmar Hellner och jag samtalar med honom om bönens betydelse. Det är ju det absolut viktigaste för en kristen och det får vi inte glömma bort, att be och tala med Jesus. Sedan så talar vi också om evangelisation. Så det blir två delar vid två ämnen idag med honom. Och sång och musik, ja det är Jenny Nyqvist ifrån Etsvärdaveckan, tältmöte. Hon sjunger den här sången, Om jag blivit blott en enda gång bönhörd av min Gud. Sedan så sjunger hon också namnet Jesus och en sång om Guds frid. Det är gott att få tillhöra Herren och att få lova och prisa honom. Välkommen idag att vara med. Jag tror att många av er känner till begreppet en sång som blir så levande för en. Och så är det med mig och jag brukar berätta det här och jag har frågat om lov, om jag får. Och då är det så här att hemma så brukar jag lyssna på en sång och så kan jag lyssna på den minst 100 gånger samma dag. Det är nog nästan ingen överdrift faktiskt. Och så tycker jag att ju mer jag hör den desto mer levande blir det. Och så Maggan som bor på Bidalite tillsammans med mig, hon brukar mot slutet av dagen fråga väldigt försiktigt, Jenny, kan vi byta sång nu? Och då säger jag, men den blir ju så levande. Och då säger hon, jag tycker nog mest att den dör. Ja. Så att ni som är här som känner mig, ni har hört den här sången många gånger. Men den lever fortfarande för mig. Och därför får ni del av den också. Om jag blivit blott en enda gång bönhörd av min Gud, yeah.
Välkommen hit, Ingmar Helmner. Tack så hjärtligt. Du är just nu den här veckan i Vallhamra och har en möteserie. Det handlar om bön och att nå människor också. Vallhamra, det är alltså Sävedalen, en del av Göteborg. Precis. Och där har vi en vacker stor pingkyrka som har inbjudit till bönekonferens. Helt rätt. Ska vi prata lite om bön? Det är väl det absolut viktigaste för en kristen att ha den här kontakten med sin Herre. Ja, absolut. Det är väl tecknet på att det finns ett liv. Ja. Och det brinner i mitt hjärta. Det är inte bara det att jag älskar bönen och att bönelivet betyder mycket för mig. Utan jag känner att jag har fått en kallelse att inspirera till bön. Mm. För jag sörjer över att många kyrkor jobbar med allt annat men har inte tid att utlysa en bönegudstjänst. Nej, just det. Och jag tycker att Sveriges städer och kommuner är värda en kyrka med ett rikt levande böneliv. Mm. Ja, bönen det är ju det som verkligen förändrar både en själv och hela församlingen. Och ibland så fattas det ju bön i församlingen. Jag tänker på speciella bönekvällar. Nu åker du till församlingar där du märker att det är församlingar som beder. För de kallar ju dig då och du har ju en inriktning på detta, självklart. Mm. Men det finns ju församlingar där man tycker det är tungt. Det kanske är en stor församling, det kommer några få. Om de ens har bön och bibelstudier. Många har helt uppenbart, och många säger det öppet. Man har tappat tron på den gemensamma bönetjänsten. Mm. Någon pastor sa till mig lite slarvigt här om veckan. Det tar jag väl för givet att varje medlem beder. Och det får vi verkligen hoppas och önska. Ja. Men jag tror ju också på det gemensamma bönelivet i församlingen. Mm. Mm. Och vi har ju väldigt mycket exempel i Bibeln som visar åt det hållet. Ja, bön förändrar ju förhållanden. Och jag menar, det får ju inte bli en förening. Och det har vi ju sagt förut. En förening, det hjälper ju inte människor. Det blir ju bara en gemenskap. Det är ju det här överlåtna livet som är det viktiga, och det är ju bara genom bönerna. Ja, och därför är det ju alldeles avgörande att vi var och en lever ett personligt böneliv. Ja. Men sen är det så att om vi tror på församlingstanken, då är det också helt avgörande att vi kan komma tillsammans. Ja. Och be i ett akord, som det faktiskt står i en engelsk översättning. Jag hade en ledardag här i Göteborg igår, talade till pastorer och ledare om bönen. Och jag hade utgångspunkt Apostlagärningarna, alltså Nya Testamentets femte bibelbok, som berättar om den unga kyrkans triumferande segertåg genom världen. Och det går ju som en röd tråd genom hela den bibelboken, att man beder, och man ber tillsammans. Och man får se resultat. Man får se resultat. Och man anar, då man läser den bibelboken, att nyckeln till det djupa, dynamiska bönelivet, det är en verklig andeuppfyllelse. Och då kan vi ju vända på samtalet och säga så här. Vad vittnar det om? Hur är den andliga nivån i kyrkor där man inte ens orkar utlysa en bönekväll? Jag pratade igår om det stora bönemötet i Jerusalem. Det var så här att då Guds kraft och Guds gärningar började ske. Guds gärningar, Guds närvaro bryter igenom starkt. Då blir det också förföljelse. Och de mäktiga politiska och religiösa ledarna i stan blir livrädda. Och försöker hota de kristnas ledare. Förbjuda dem att nämna Jesu namn. Mm. Och då de har varit inför rätta, blivit både hotade och förbjudna, då kommer de tillbaka till sina egna, står det. Och vad jag vet hade de inte sms på den tiden. Hade inte ens telefoner. Nej. Så jag förstår inte, ryktet måste ha gått som en löpeld. Ja. Och det var inte en församling med 20 personer. De kanske var 5, de kanske snart var 10 000. Mm.
Men det verkar gå som en löpeld hastigt genom alla nätverk. På ett ögonblick är alla dessa tusentals brinnande nykristna samlade till jättebönemöten. Mm, mm. Och de ber för sina ledare. De ber inte att de ska vika ner sig, utan att de ska få ännu större frimodighet. Ja, ja. Och den gemensamma bönen, den drar bevisligen undan slöjan som döljer Guds ansikte. Mm. De bad i ett akord, så står det. De bad gemensamt till Gud. Ja, det måste ju ha en väldig betydelse. Jag tänker på många kristna som har blivit besvikna av sina församlingar. Församlingarna har upphört. Det har varit levande församlingar som har sagt sig ha väldigt tro. De är borta många idag. Mm. Och medlemmarna är lite här och där, går där de får någonting, säger de. Mm. Hur ser du på det? Ja, det är inte så lätt att ha färdiga åsikter om allting. Men ett församlingsliv som inte är indränkt i bönens atmosfär, det har inte så lätt att överleva. Det blir mer och mer av föreningskänsla istället för verklig gemenskap. Ja, det... Men tänk de där första kristna, de bad i ett akord, de bad gemensamt högt till Gud. Man står sida vid sida, man lägger hjärta till hjärta. Och det sker någonting så starkt att då de slutar be, så känner de förmodligen allesammans rent fysiskt hur marken där de står skakar. Mm. Så tydlig är Guds närvaro. Ja. Och resultatet av bönemötet är att alla fylls av helig ande. Ja. Alla går ut och predikar frimodigt. Ja. Inte två, tre, allihopa. Ja, ja. En bedjande församling som lever det här livet och ger sin samtid i evangeliet. Ja. Jag drömmer om, och jag ber om varje dag, en upprättelse för det gemensamma bönelivet, den gemensamma bönegudstjänsten. Men hur ska en församling som är lite ljum så där, hur ska den kunna komma igång? Det är klart, givetvis beror det ju mycket på ledaren, pastorn. Men kan enskilda medlemmar som känner vi vill göra något, kan de, ja, de kan ju be för pastorn förstås. Jo, det lyckligaste är ju om det finns ledare i en stad, i en bygd, andliga ledare som förstår och ser sitt beroende av bön. Och som även har förmåga och visdom att ta rätta initiativ som inspirerar andra. Och som kan vårda ett böneskeende. Mm. Där tycker jag det saknas mycket. Men jag möter ju också kristna som är ledsna och nedstämda. Och som har tappat tron på att någonting kan hända. Bara för att inte pastorn riktigt brinner för bön. Mm. Och det blir också ett lite konstigt resonemang. Mm. Det står ändå i Bibeln att Gud ger seger genom få såväl som genom många. Mm. Och det står att Jesus säger själv att om två kommer överens om någonting, och då handlar det om bön. Mm. Så även om det skulle råka vara 100 stycken inskrivna i församlingen som inte alls har någon känsla för att bedja, mest vill dricka kaffe och prata, så kan ändå två uppriktiga, ödmjuka kristna göra en överenskommelse och säga tillsammans och inför Gud i bön, vi ska börja be om en förändring. Mm. Det måste börja någonstans. Ja, någonstans måste det börja. Och ofta börjar det i det lilla, väldigt ofta. Ja, man ska inte ha heller kanske för stora pretensioner eller förväntningar att det ska ske på en natt eller en dag. Och så är många inkörda i det här resonemanget att om inte alla är med kan inget ske. Precis. Det kan inget hända här. Nej. Det kan det visst det. Ja, ja. Gud ger seger genom få såväl som genom många. Ja, ja. Det finns ju jättestarka exempel i historien om hur Gud har lagt den där bönekallelsen över en man eller kvinna. Mm. Jag tänker, nu har vi pratat mycket om att vikten av att be alltså. Mm. Men vad ska vi be om? Ja, vi ska be skördens herre att han sänder arbetare till sin skörd. Ja. Om vi nu ska citera Jesus. Ja. Så det finns väldigt mycket angelägna bönämnen. Vi får utgå ifrån
bibelordet som säger Gud vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Då behöver vi alltså inte be bönen ske din vilja, utan vi rör oss ut på ett område där det är mycket tydligt uttalat i Bibeln vad Gud vill. Så låt oss börja med det. Gud vill att alla människor ska bli frälsta. Det finns alltså några att be för. Ja, absolut. Några miljarder. Ja. Jag tycker vi skulle börja där. Och inte bara hålla på med våra egna små problem och oss själva hela tiden. Utan vidga vårt hjärta. Ja. Det är då det blir meningsfull gemensam bön. Ja, och det blir ju en glädje också att be då. För då känner vi ju att vi ber för andra. Vi ber för andras problem och huvudtaget frälsning och så vidare. Det blir inte den här koncentrationen på oss själva. Nej. För det kan bli lite fel att vi bara ber för oss själva. För där finns det ju kanske bönämnen som är svåra. Vi ska be för oss själva, det vi har att lägga fram. Men be för andra, det är lite granna av att ge ut på något sätt. Och att ge är ju en glädje. Och det är saligare att giva än att taga. Och ska vi då ha gemensamma bönesamlingar? Det är en sak om det är 5-6, men tänk om det är 500. Tänk om det är 1000 som kommer samman och bönegudstjänsten ska upplevas meningsfull. Då kan ju inte var och en bara sitta i sitt lilla hörn och tänka på sina små privata bekymmer. Nej. Utan ska vi be tillsammans, då ska vi ha gemensamma bönområden. Ja. Då ska vi ha ledare som har bett fram dem och har en djup nöd och känsla för att det är det här som ligger på Guds hjärta. Mm. Och då de lyfter fram de bönämnena, då liksom tar det eld i bedjarnas hjärtan. Det sanktioneras på något sätt. Ja. Jag tänker på i Kina är det ju nöd. Ja. Nöd för människors frälsning. Men det har man ju fått tack vare att det är svårt att vara kristen i landet. Ja. Och det är bara ett land av många som har förföljelse och så vidare. Kanske nöden kommer att dra oss mera till Jesus och bönen. Det är mycket troligt. Och så finns det ju ett bibelord som säger, ja det är Gud som säger, hur ska jag lära er bedja utom genom nöd? Och då kan det vara nöd på olika sätt. Mm. Bön, verklig bönetjänst föds alltid utifrån nöd. Mm. Och därför är det väldigt bra, du frågade vad vi ska be om. Man kan börja be så här, Gud, lägg nöden på mitt hjärta. För en människas frälsning. Mm. Tänk då kristna börjar vakna fram på små timmarna. Av att ögonen är fyllda av tårar. Och de tänker på sina grannar som inte känner mästaren. Mm. Och upplever att det griper tag. Det blir en nöd. Man kan inte låta bli att bedja. Nej. Man kan inte bedja utan nöd. Och då nöden får fäste i mitt hjärta. Då kan jag inte sluta bedja. Mm. Mm. Och det är klart, det är ju djupast sett ett verk av Guds ande. Vi får ju börja i ärläget. Vi kanske känner oss självupptagna. Vi känner oss ljumma. Vi tycker inte att bönelivet är fungerande. Då får vi börja i det läge där vi är. Och ödmjukt säga. Kom helige ande. Och fyll mig och rör vid mig. Ja, jag tänkte säga just det. Den helige ande måste ju finnas med. Och har vi inte upplevt den. Då måste vi ju verkligen be till Gud att han ger oss den heliga ande. Ja, det finns ju också en risk att då vi predikar om bön att det bara blir pliktuppfyllelse och egna gärningar och egen duktighet. Mm. Men det är den heliga ande som väcker bönelängtan till liv, som lägger nöden över våra hjärtan, som leder oss in på områden. Mm. Så vad vi ska be om, det vet vi inte, säger Paulus, den stora aposteln. Ja. Han säger, det vet vi inte. Nej. Men det finns en som manar för oss och så beskriver han då hur Guds ande verkar i våra liv och föder fram på något sätt. Ofta ur nöden och våndan så föder Guds ande fram de där bönämnena. Ja, det är ju så vi måste räkna med. Och då händer det följande att då vi då börjar be för det, då upplever vi en stark sanktion. Från Guds ande i våra liv. Mm. Och den sanktionen kommer också till uttryck i att ju mer vi beder,
ju mer fylls vi av trons förvissning. Mm. Så att vi känner att ur nöden så kommer glädjen. Ja. Och vi vågar börja tacka för bönesvar. Ja. Där kom du in på någonting med tack. Det är ju bra, för tackar vi, det är ju en form av tro egentligen. Ja. Så vi ska ju be trons bön, säger ja. Jesus. Och det kan man ju fundera på, vad är det? Trons bön, den är så stark så den kan kasta bergen i havet. Vi har ju mycket sån undervisning av Jesus. Ja. Vad innebär att bedja trons bön? Man skulle kunna vända på det och säga, börja med att be för det du har fått tro för. Mm. Tron skakar man inte fram ur rockärmen. Mm. Det är en gåva. Hjärtats tro, hjärtats övertygelse. Det är ju ett verk av Guds ande. Mm. Gud ger mig en inre förvissning. Mm. Och då jag följer den och börjar be utifrån den, då stiger trons förvissning mer och mer. Ja, sen tror jag också det är viktigt att läsa Guds ord regelbundet. Ja. Det är många som har glömt bort det, tror jag. Och att bedja trons bön, om jag ska vara personlig och berätta hur jag upplever det. Om jag får svåra bönämnen, ställs inför svåra vägskäl, jag tänker, hur ska jag be? Mm. Jag har gjort till min livsstil att i de lägena börja med att bedja så här: Gud, ge mig ett ord ifrån Bibeln. Lägg ett ord på mitt hjärta. Jag står där i med problem, jag undrar, hur ska jag be? Ge mig ett ord, Gud. Och alltid fungerar det. Att under bön så är det ett löfte, ett ord ifrån Bibeln som börjar tona mitt inre, blir levande. Mm. Och så får jag börja be utifrån bibelordet. Mm. Och tala ut i min bön. Mm. Och det måste väl vara trons bön. Ja, det är det. Det finns mycket att tala om bön. Jag tror vi stoppar där och säger tack för nu. I nästa program ska vi ta upp det här med evangelisation. Det är något som är också på gång, för jag skulle nog säga att bön är också på gång. Eller det, vad säger finns, du? Jo, helt kort. Det finns något som spirar. Mm. Det finns hoppfulla tecken. Mm. Det är alldeles tydligt. Det tas fler böninitiativ idag än kanske någonsin. Mm. Och i synnerhet, det som fyller mig med sån glädje, är att allt fler unga kristna riktigt grips och berörs av den här bönelängtan. Mm. Och då är inte steget långt. Nej. Till att vi vill ut och berätta om Jesus. Ja. Det hör ihop. Det gör det. Tack för nu. I min andes fördolda steg djup tonar fram en sån strömma ner.
Välkommen tillbaka, Ingmar Hellner. Tack så hjärtligt. I förra programmet så talade vi om det här med bön, att det är viktigt. Vi pratade lite allmänt om det. Nu tycker jag att vi ska ta upp det här med evangelisation. Det händer en del. Låt mig få höra lite. Du har erfarenhet, du är ute och reser och träffar många. Då människor börjar be, då läggs ju ofta kärleken och nöden för medmänniskors eviga väl på deras hjärtan. Mm. Det hör ju ihop med det andliga livet. Ja. Och ett friskt andligt liv, den som verkligen är född på nytt, han kan inte hålla det för sig själv. Jesu undervisning är så övertydlig. Det går inte att dölja en stad som ligger uppe på berget. Nej. Det är helt omöjligt. Ja. Varför då? Jo, därför att det hjärtat är fullt av det talar munnen. Ja, och de som är nyligen frälsta, eller kommer till tro alltså, det är bara det bubblar. Ja, så det har alltså med kärleken att göra. Ja. För en del som har varit gått i kyrkan i 40 år, de säger nej, jag är inte mogen för att berätta för andra och evangelisera. Jag är inte andligt mogen. Men de som fungerar bäst, de har ju ägt tron några timmar. Ja. Men Paulus han skriver att vi vet vad det innebär att frukta Gud eftersom vi försöker att vinna människor. Det är ju tecknet på den nya födelsen, på frälsningen, på andens nya liv. Det är andens vittnesbörd i en kristen människas inre. Mm. Vi kan inte låta bli. Nej. Det är ingen predikant som hötter med näven och ropar att ni måste gå ut och berätta om er tro. Mm. Det kommer ju inifrån. Ja. Vissheten och tron kommer inifrån och längtan kommer inifrån. Mm. Vi kan inte låta bli att tala om vad vi har sett och hört. Nej, det är väl där dit man måste komma för att det ska bli någon evangelisation. Man kan göra det tekniskt. Att nu ska vi då och då, men vi måste ju ha en drivkraft. Ja, jag tror vi ska akta oss för alla sådana här system och vi ska tala om för varandra hur vi ska göra. Vi ska lyssna till vårt hjärta. Ja. Vi kan börja med att be för vår granne som aldrig går i kyrkan. Mm. Och plötsligt så får vi en känsla att jag ska gå och hjälpa honom med gräsklippningen. Någonting som skapar kontakten. Alltså varje situation är unik. Vi ska inte ha en massa färdiga mallar. Nej. Men och vi är olika, vi människor. Väldigt olika. Och jag menar, ber vi att den helige ande ska hjälpa oss och tala till oss vad vi ska göra, för vi har ju olika uppgifter, vi är olika. Ja, då talar han till oss och då faller det på plats. Då blir det rätt. Ja. Att göra någonting bara för att någon annan gör det. Det är inte säkert att vi ska göra samma sak. Nej, det finns faktiskt sånt som har skadat också och gjort att människor som en gång var ivriga har tystnat bland kristna. Mm. Känslan kanske har infunnit sig då någon predikant ivrigt har predikat att vi ska agera som gammaldags dammsugeförsäljare och sätta foten emellan dörren och tvinga oss in och övertala folk. Ja. Jag har inga sådana exempel i Bibeln, inte på något sätt. Nej. Du kanske har något exempel på någon som... Ja, det som gläder mig väldigt idag, det är rapporter som jag får från många platser runt om i Norden. Mm. Och det är rapporter som jag har längtat efter att få höra, som jag saknat i 30 år. Och de gör att trots, du ser hur vithårig jag är, trots det känner jag mig som en tonårspojke. För jag förs tillbaka, det är som att åka en tidsmaskin tills då jag var 18 år och kom i kontakt med någonting som kallades Jesusrörelsen. De där nyomvända hippies från Kalifornien som gick barfota hemma på gatorna och strålade Jesus. Sa inte du måste bli frälst och försökte tvinga på någonting. De sa... Vet du om att Jesus älskar dig? Och samtidigt som de sa det kände vi det. Så det skällde i vårt inre. Jag såg ju den där väckelsen. Och hur unga kristna drabbades av en sån hängivenhet och passion. Att leva ut det kristna livet så. Mm. Sen tycker jag att under 30 år så har vi i långa stycken förlorat det här. Vi har stängt kyrkportarna. Vi har introverta små gudstjänster för oss själva. Predika för oss själva, det handlar om våra egna liv, att vi ska må bra.
Och jag brukar tänka ibland, men de då, som står utanför porten. Nu tycker jag att jag anar någonting som jag känner igen från min ungdoms Jesusväckelse. Jag ser det i blicken på 17-18-åringar i många kyrkor. Och jag hör hur tonåringarna ber i kyrkbänkarna på mina bönegudstjänster. Det är det där friska, fräscha som vittnar om livet i den heliga ande. Den där längtan, lidelsen skulle man kunna säga, passionen. Att få se hur andra människor får tag i det som jag har upplevt. Ja. Jag tänker äldre, ja, medelålders också, kan väl evangelisera, eller är det bara tänkt för ungdomar? Nej, verkligen inte. Så kan det ju inte vara. Sen är det mycket möjligt att vi kan få agera på olika sätt. Men jag tror att det som har låst och skadat och hämmat den andliga utvecklingen hos många, det är just det här att vi ska tvinga in varandra i ett visst system. På onsdag kväll ska vi ut och knacka dörr, och så ska liksom alla in i en viss kostym. Jag tror det är inte befrämjande. Tänk om det istället kunde vara så här. Om vi säger att du och jag var ledare, pastorer, för en kyrka med 500 inskrivna medlemmar. Tänk om vi kunde få dem allihopa att fatta ett beslut och lova inför Gud. Att varje morgon, innan jag läser morgontidningen, det första jag gör som medlem i kyrkan, det är att jag knäpper mina händer och säger: Gud, led någon människa i min väg idag som jag kan bli till välsignelse för. Där ungefär skulle jag vilja få vara med och starta en väckelse. Ja, och få säga till varenda kristen: du duger. Du kan få lära dig att lyssna till Guds röst. Gud kan använda dig. Tänk om varenda medlem i våra kyrkor skulle börja få det andliga självförtroendet. Och inte bara det, utan vakna varje morgon med nyfikenhet och längtan. Den här dagen. Kanske Gud kan få använda mig. Jag tänker på många äldre som känner: vad har det blivit av mitt liv? Ja. Jag kanske missade en kallelse att åka till ett missionsland. Och så vidare. Det finns ju hur mycket som helst med tankar som kan komma. Så då känner man ju att här behövs det ju en väckelse, kan man säga, inom de kristna själva, för att vakna upp och se möjligheten att leva för Herren varje dag. Jag hörde så vackra vittnesbörd igår. Jag träffade en gammal man, 85 år, som arbetat som pastor nästan hela livet. Nu har han varit pensionär, inom situationstecken. Han har alltså inte lönekuvert. Nej. Men aktiv är han, för hjärtat brinner. Så berättade han hur de flyttade då som nyblivna pensionärer till ett helt nytt ny stadsdel. Och han fick till sig att han skulle skriva vackra kort eller brev till alla grannar. Berätta vem han var. Ni vet, jag vill att ni ska veta att jag är en kristen. Och att jag hela livet har försökt berätta det här budskapet. Jag vill att ni ska veta det. Har ni problem? Har ni bekymmer med barnbarn? Jag skulle önska att ni kunde känna förtroende. Kom och säga det till mig. Då lovar jag att jag ska be för er. Det var rätt tonläge. Det var ingen besserwisser som flyttade in på gatan och härjade och levde. Bara ödmjukt och enkelt. Jag finns här för er. Och jag har min tro, och jag tror på bönen. Ett fint tonläge, och hans berättelse om kontakter. Fler kontakter nu nästan. Ändå han stod ofta på talarstolen. Ja. Han kom ner på samma nivå och var bland sina grannar. Det är viktigt. Jag tror att tonläget är helt avgörande. Vi ska akta oss för att vara så mästrande och springa runt och skriva på näsan. Har det inte varit så här att många tänker mission, ja, det är andra länder, men mission är också Sverige? Jag är i allra högsta grad, med tanke på att vi lever 2016 och med tanke på vad vi har upplevt bara det senaste året,
då vi sitter på kvällarna och tittar på TV och ser dessa ofattbara flyktingströmmar. Och de kommer antagligen bara att tillta de närmaste åren. Det lugnar inte ner sig. Det finns 65, kanske 70 miljoner människor på flykt idag då vi sitter här och pratar. Och Sverige, detta lilla skyddade välfärdsland, plötsligt så knackar stora världen på. Den nödlidande världen. Plötsligt bor de runt omkring oss. Och väldigt många kommer också ifrån alla de där länderna som de kristna kyrkorna i Sverige har försökt missionera i 100 år. Nu plötsligt bor de grannar med oss från de där länderna. Då är ju frågan, förstår vi det som kristna? Ja, jag tycker ibland att även kristna dras med i så mycket negativt och hårt prat. Vi ska förbjuda tiggeri och man talar om alla hur förskräckligt och farligt och vilka hotbilder det är med islam och så vidare. Ja, vi kan ha orsak att känna oro över saker som händer. Men framför allt så borde vi som kristna ta vårt ansvar. Här utanför min dörr. Finns det plötsligt en liten familj från Sudan? Vad är Guds tanke med det? Ja. Kan jag inte då få tro att Gud har skickat hit dem för att just lilla jag ska få berätta om Jesus för dem? Ja, det är fantastiskt egentligen det här med våra nya vänner som har kommit. Ja. Helt enormt alltså. Och jag tror att på många platser så spirar den andliga väckelsen utifrån de här nysvenska. Och det är inte bara som jag tror, utan det är de rapporter jag får. Det är ju många då som har bildat egna församlingar av de som kommer hit. Ja. Och det är väl bra, de kan ju sitt eget språk då så att säga. Men hade det inte kanske varit bättre att de hade kommit med i de svenska församlingarna så det blivit integrerat? Jo, det har ju begått stora misstag förut, tror jag, då vi har haft invandrarkyrkor i årtionden, till exempel finska församlingar i svenska frikyrkor i 50-60 år. Men man måste samtidigt förstå, om vi svenskar skulle drivas på flykten och komma vidare till Somalia eller Eritrea eller Spaniens solkust förresten. Då fungerar svenskarna likadant, att vi blir så väldigt svenska och vi vill slå vakt om vår kultur och vårt språk. De har ju berövats all sin trygghet. Det är det här som är deras identitet. Man får förstå det med. Men då måste vi göra allt för att möta dem. För att det lyckliga på sikt, det är ju att vi kan arbeta tillsammans. Helt klart. Ja, och vi måste nog också vänja oss vid att ha flerspråkiga gudstjänster. Ja, jag ser ibland det står tolkas till farsi. Och ja. Det sker ju inte överallt så att Nej. Säga. Men... Och det är klart, i en del små lugna frikyrkohamnar där gudstjänsterna har gått sin gilla gång i 30 år. Det är klart det kan bli lite besvärligt, oroligt och annorlunda. Ja. Men det blir ju väldigt festligt och spännande. Ja, jag tror det. Jag tror det. Ja. Nej, vi ska välkomna och hjälpa så mycket vi kan. Här har vi riktiga tillfällen och utmaningar idag. Ja, så är det. Men du frågade mig om exempel. Jag började ju med att berätta om att jag blev ung på nytt och jag ser ungdomars glöd. Och så är det ju. Det är faktiskt en trend nu som är intressant och den är värd att samtala omkring. Och fundera omkring. Den finns i hela världen, tror jag. Och den kommer starkt i Sverige nu bland kristna ungdomar i stad efter stad. Att man går ut på gator och torg på kvällarna. Och frågar människor mycket enkelt och naturligt. Man säger, jag är en kristen, jag tror på bön. Får jag be en bön för dig? Man frågar, har du någonting som du vill vi ska be för? Är du sjuk? Då vill vi be för det. Det är väldigt intressant, för att istället för att tonåringarna i kyrkan bara sitter i tonårsrummet och myser och gottar sig, så har de gripits av det här att vi ska börja ge som gåva det vi själva fått som gåva. Jag känner platser där ungdomar från olika kyrkor samlas 2, 3, 4 kvällar varje vecka.
Först runt tillsammans en timma och ber. Och ber ungefär så här. Heliga ande, led oss ikväll. Led oss i kontakt med människor som behöver dig. Och så går de ut på stan, ofta två och två. Mm. Och det fina är att jag hör sällan rapporter om att de bär sig dumt och illa åt och härjar och skriker. Utan ofta så får jag istället höra att de har fått en visdom, lågmält, kärleksfullt, enkelt. Går de ut för att betjäna sina medmänniskor. Och det intressanta är, tänk på vad Karl Oskar, 21 år gammal, vad han sa till mig för ett tag sedan. 9 av 10 tackar jag då jag frågar om jag får be för dem. Och det är väl ändå en ganska intressant statistik i det så kallade gudsfrånvända Sverige. Bland ungdomar, äldre eller blandat? Nej, de har inte fokus på ungdomar, till exempel i den stan, utan de är ute på torget, där har de en pannkakskyrka någon kväll och då drar ju det till sig människor. Och de passar på att fråga då, pratar med människor, får jag be för dig? Så även om Karl Oskar är 21 så ber han nog lika ofta för en som är 80 som för en som är 15. Så det är inte ingen speciell smal målgrupp. Det intressanta är också att det kommer in så många trovärdiga vittnesbörd om helande under. Men det stämmer ju med Bibeln. För egentligen så knyter ju Jesus det med under och tecken till förkunnelsen av evangeliet. Gå ut och predika. Och dessa tecken ska följa. Mm. Inte gå in och lås in er i kyrkan så ska ni få se på stora tecken. Utan gå ut och berätta budskapet. Ja. Så ska det bekräftas. Mm. Jag berättade här i kyrkan i veckan. Om en pojke jag träffade i en stad i södra Sverige. Det kan inte spela en roll vilken stad just nu. Jag var där, jag och min hustru hade gudstjänster. Och så hade vi en sen kvällsgudstjänst. Och några ungdomsledare i en av kyrkorna hade plockat fram 5-6 helt nykristna människor som skulle berätta om hur de har kommit till tro. Och med tanke på vad jag pratat om förut här kan jag berätta att 2 av dem var nysvenskar. Har kommit hit, har aldrig förr hört talas om evangeliet och mött Jesus i sin nya hemstad. Mm. Väldigt gripande. Men den som först klev upp, det var en kille som någon vecka innan hade fyllt 17 år. Mm. Han hade en sån utstrålning. Han såg så lycklig ut så jag höll nästan på liksom att kippa efter andan. Jag såg killen när han klev fram. Ja. Och så började han berätta att han har vuxit upp i ett hem där man inte hade någon som helst kontakt med kristna värderingar och kyrklig gemenskap. Inget sånt. Men då han var 7 år och började småskolan, då upptäckte både lärare och hans föräldrar att det inte stod rätt till med honom. Han började bli så stel i sin kropp, han kunde inte hänga med i fotbollsmatcherna. Mm. Han går igenom en massa avancerade undersökningar. Och då kommer fram till att han har en mycket aggressiv inflammatorisk sjukdom som slår sig på inre organ, slår sig på lederna. Och han blir sämre och sämre. Han försöker vara med i skolan men har väldigt mycket smärta. De hittar ingen bra medicin. Han håller på att förgås nästan av värk. Mm. Då han är 16, det är förra sommaren, så det är inget gammalt vittnesbörd. Förra sommaren, då hans pappa och mamma sover på nätterna. Förra sommaren sitter han med internet och letar över hela världen på jakt efter någorlunda lindriga sätt att ta sitt liv. 16 år. Han känner jag står inte ut. Det är nattsvart. En kväll slår han av datorn och så går han ut på stan. Och han kommer ner i centrum. Så kommer 2 grabbar i hans egen ålder, kanske ett par år äldre, 18-19 år. Säger hej, vi är ute på stan, vi är kristna. Och vi brukar fråga människor vi träffar om de har något som vi kan få be för. Mm. Vi skulle gärna vilja be för dig. Och han blir väldigt osäker och besvärad, han har ju inte upplevt något sånt här. Men plötsligt så ramlar fasaden och han börjar gråta. Och berätta för de här grabbarna hur förtvivlad han är. Och då säger en av pojkarna, får jag be då? Ja, säger han. Och han som ber skriker inte och härjar, bär sig mycket fint åt. De är ute bland folk. Men han lägger sin hand på
på den här 16-åringens bröst så här och viskar Jesu namn. Och viskande ber han: tack Jesus Kristus att du vill hjälpa min nyfunne vän. Och jag ber att han ska få uppleva din godhet och att du helar honom. Och han berättar, han är trovärdig pojken, jag har ju mött honom, jag har sett vad som har hänt. Samtidigt som de här bönorden talas ut så är det som smärtan bara rinner ur hans kropp. Mm. Och han är i ett chocktillstånd, han hinner inte ens säga hej. Han springer hem, helt chockad. Vad är det jag med dem? Han vaknar nästa morgon. Ingen stelhet, ingen verk. Mm. Och då kommer kanske det som är allra finast i berättelsen. Mm. Och som jag ofta nu faktiskt undrar över varför jag inte ser det mer. På eftermiddagen ringer killen som bad för honom. Han hade varit noga, han hade tagit hans telefonnummer. Mm. Vi hörs av, sa han. Och det var inte bara en fras. Mm. Så samma eftermiddag ringer han. Hej, kommer du ihåg mig? Mm. Hur är det med dig? Mm. Hur har du det? Kan vi inte träffas och ta en fika och prata lite mer? Mm. Och de träffas, sitter ner, dricker en kopp kaffe och börjar läsa lugnt och stilla Bibeln, börjar be tillsammans. Mm. Och grabben som får den första beröringen av Gud ute på gatan, han kommer in i en miljö där han får börja läsa Bibeln tillsammans med kristna, och idag är han med i församlingen. Fantastiskt. Det är klart att man sitter där och lyssnar på det här och tänker, det är Sverige nu. Mm. En helt vanlig stad i Sverige sker det. Ja. Då grips man av känslan att det kunde ju ske otroligt mycket mer. Mm. Om vi började fungera i vårt kristna liv. Mm. Ja, man blir väldigt glad när man hör sånt här. Ja. Och man känner en tillförsikt också att det är åt rätt håll. Ja. Och samtidigt vill jag sätta upp ett litet varningens finger. Det är så bra att gå ut och be för människor. Men jag tror att man ännu mera behöver be om Guds andes tydliga ledning. Mm. Så att man inte flyger på människor. Det kan också bli förbränd mark och skapa förvirring. Ja, det viktiga är väl att man tar en kontakt genom kanske frågar om man får ta telefonnummer eller följa upp samtalet så att inte det bara rinner ut i sanden. Ja, jag har mött några som nästan verkar arbeta på ackord. Det är viktigt hur många jag har. Nu har jag bett för 25 och nu nästa kväll ska jag be för 28. Och man springer det nästan som löpande band och man följer inte upp någonting. Det där vill jag faktiskt lite i all kärlek varna för. Mm. Jag har varit med några årtionden. Jag har sett allvaret och vikten av att ta ansvar för det vi gör. Mm. För våra handlingar. Mm. Går jag ut och erbjuder dig att få möta Gud, så är det viktigt att jag tar dig vid handen och hjälper dig in i det kristna livet. Ja, hela vägen. Ja, så långt jag kan. Ja, bli en fadder helt enkelt. Just det. Perfekt uttryck. Ja. Det är någonting som vi skulle kanske lansera i församlingarna. Att skaffa faddrar, inte bara till barn i barnhem i andra länder, utan fadder för nyfrälsta. Och där är det ju så att vi har olika gåvor. Det kanske är naturligt för en ivrig 19-åring att vara ute på gatan. Men tänk om han kunde hitta en riktig bönepartner i den där 85-åriga kvinnan i kyrkan. Ja. Och han kunde få säga till killen på stan, jag vet en tant i våran församling som kan Bibeln. Ja. Och jag skulle vilja att du kom med och fick träffa henne. Ja. Vi skulle behöva börja tänka lite andra banor. Ja, det tror jag är viktigt med kommunikation över åldersgränserna. Väldigt angeläget. Otroligt angeläget. Så jag menar, visst. Det var fantastiskt. Du, jag har märkt på sista åren att jag har mycket närmare till ungdomarnas hjärta nu än för 20 år sedan. Då var jag liksom lite i föräldragenerationen. Nu är jag som en morfar. Ja. Ibland kan det riktigt kännas som tonåringarna vill krypa upp i knät på mig. Mm. De söker en pappa och mamma, liksom fadersgestalter. Ja, och framförallt nu när det är så mycket, någon kanske har flera pappor. Ja.
Så det är jättejobbigt för många människor, många unga människor, barn och så vidare. Så det är inte rätt om de gamla i kyrkan bara retirerar. De behövs nog mer än någonsin. Ja. Men det är ju en konst att kunna släppa fram varandra och inte tränga varandra. Ja. Och det är klart att om det är något med min kristna tro, så måste jag väl glädjas då jag ser att de som kommer efter mig vill gå samma väg. Och som jag brann när jag var 20 år, så ser jag att de får tag i elden. Mm. Det måste ju glädja mig. Ja. Jag ser tiden har gått och jag får tacka. Tack så mycket.